God dag internet. Ekman här. Som ni alla har märkt så har det ju kommit en hel del muslimer till Sverige under de senaste 12-15 åren eller så. Och jag tänkte det att det vore en bra idé att vi svenskar skaffar oss lite bättre insikt i vad som faktiskt står i muslimernas heligaste skrift, Koranen. Så jag har köpt mitt eget exemplar här och läst igenom det och markerat lite intressanta punkter på olika sidor. Och jag kan ju börja med en liten introduktion. Koranen sägs ju då vara Guds egna ord framförda till profeten Mohammed genom ängeln Gabriel som mellanhand. Mohammeds karriär som profet började när han var 40 år ungefär, år 610. Och pågick fram till hans död 22 år senare. Och det, den här varianten av Koranen är den billigaste på marknaden just nu. Ungefär knappt 100 spänn på akademibokhandeln. Det här är ett nytryck av den första svenska helöversättningen av Koranen. Av språkprofessorn Carl Wilhelm Zettersten. Från drygt 100 år tillbaka. Och någonting som kan vara värt att ha i åtanke under den här videon är ju den pågående debatten och de senaste händelserna under de senaste åren då. Och frågor som, är det kanske så att islam är missförstått? Är det en fredens religion? Eller har jihadister och sådana människor kanske någon legitim grund för vad de tycker och hur de handlar? Låt oss ta reda på det. Och Koranen är ju för övrigt då skriven i, inte i kapitel utan i suror. En sura kan vara allt mellan flera sidor till några få rader lång. Och det mesta som jag kommer att läsa ur kommer ifrån de senare surorna från profetens period i Medina. Då man brukar dela upp surorna i två huvudsakliga grupper. De medinska och de mekanska surorna. Men det är i de från Medina som vi hittar den mesta substansen, som jag ser det. Här till exempel en punkt av intresse är sura nummer 3, vers 151-152. Och om i bliven dödade för Guds sak eller dön så är sannoliken förlåtelse av Gud och barmhärtighet bättre än det som ni hopsamlen. Och om ni dön eller bliven dödade så skulle ni sannoliken församlas hos Gud. Så, att dö eller dödas för Gud ger en fördelaktig behandling av den gode Herren enligt Mohammed. Jag menar Gabriel. Vad mer kan vi hitta? Låt se här. Sura nummer 4. Vers nummer 97 till 98. Det av de rättrogna som sitter overksamma utan att ha lidit någon skada och det som vågar sina ägodelar och sitt liv för Guds sak är hon icke lika. Gud har upphöjt dem som vågar sina ägodelar och sitt liv för Guds sak ett steg över dem som sitter overksamma. Båda deras har Gud lovat det yppersta, men dem som strida har Gud utmärkt med stor lön framför dem som sitter overksamma i flera grader förlåtelse och barmhärtighet. Ja, Gud är överseende och barmhärtig. Så, klart och tydligt favoriserar ju alltså Gud den som kämpar aktivt för hans sak. Men låt se vad vidare vi kan hitta. På sura nummer 8. Krigsbyterna heter den. Rad vers nummer 15 till 17. I som tron, då i möten dem som är otrogna, långsamt tågande, så vänder dem ej ryggen. Till den som på den dagen vänder dem ryggen, ådrar sig därmed Guds vrede, så framt han ej vänder om till strid eller sluter sig till någon annan skara. Hans hemvist var där helvetet, ja vilket olycksaligt mål.
Ni har väl ej heller dödat dem, utan det var Gud som dödade dem. Icke heller var du som slungade när du slungade, utan det var Gud som slungade. Och detta för att han skulle pröva det rättrogna med ett ynnest bevis. Gud är förvisso den hörande, den vetande. Så om en rättrogen strider mot en otrogen, behöver han inte känna någon skuld om han dödat eller sårat honom. Ty det var Gud själv som gjorde det genom honom. Vad mer kan vi hitta? Återigen sura 8. Vers nummer 59. Eller 57 kan vi börja på. Det uslaste kräken inför Gud är och förvisso det som är otrogna. Det där aldrig skola tro. Med vilka du ingått avtal och som sedan brutit sitt avtal för varje gång utan att frukta Gud. Om du övervinner dem i kriget så avskräcken till lika med dem alla som kommer efter för den händelse de månde låta förmana sig. Vi hoppar ner en bit till 62. Och utrusten emot dem så stor styrka som också mycket rytteri i kunnen att därmed förskräcka Guds och edra fiender och även andra som ni icke känner förutom den. Gud känner dem. Och vilka utgifter igen gören för Guds sak skall det bliva eder till full och gäldat utan att ni behöver lida något orätt. Men om det är obenägna för fred så må även du vara benägen därför och förtrösta på Gud. Han är förvisso den hörande, den vetande. Vi hoppar ner ytterligare en bit till nummer 65. Profet, Gud och det av de rättrogna som följer dig är och ditt allt. Profet, uppmuntra de rättrogna till strid. Om det finns 20 som är otåliga bland eder, skulle det övervinna 200. Och om det finns 100 bland eder, skulle det övervinna 1000 av dem som är otrogna. Därför att dessa är människor som inte förstår. Vers 68. Det tillkommer ej en profet att taga några fångar förrän han anställt ett blodbad på jorden. Ni vill ju hava detta livets vinning, men Gud vill hava det tillkommande. Ja, Gud är väldig och vis. Intressant. Så, en man med rätt trogen tro i sitt hjärta är praktiskt och fysiskt överlägsen den otrogen flera gånger. Och Mohammed ber också råd att använda avskräckande exempel av och göra avskräckande exempel av de besegrade fienderna. Vad kan det innebära? Vi hoppar ytterligare ett steg framåt till den nionde suran, uppsägningen. Vers nummer 3. Kungörelse från Gud och hans apostel för människorna på den största välfärdens dag. Gud uppsäger förbindelsen med månggudadyrkarna och hans apostel lika så. Om ni omvänder eder är detta bäst för eder. Men vänden ni er bort så veten att ni ej kunde undslippa Gud och förkunna dem som är otrogna det huggnesamma budskapet om ett plågsamt straff. Undantagandes det månggudadyrkare med vilka ni ingått avtal och som ej förbrutit sig mot eder på något sätt och ej hjälpt någon annan mot eder. Uppfyller alltså edert avtal med dem tills deras tid utgått. Gud älskar förvisso de gudfruktiga. Men när de fridlysta månaderna har gått till ända så döden månggudadyrkarna. Var helst ni finner dem. Gripen dem och inspärren dem och lägger neder i försåt för dem på alla möjliga ställen. Men om de omvända sig för rätta bönen och giva allmosan så låten dem draga sin färde. Gud är förvisso överseende och barmhärtig. Och om någon av månggudadyrkarna utbeder sig ditt beskydd så given honom det tills han får höra Guds ord och bringa honom sedan i säkerhet. Och detta därför att det är människor som ej veta någonting. Hur skulle några andra månggudadyrkare kunna hava något avtal med Gud och hans apostel än det med vilka ni ingått avtal vid det fridlysta templet? Men vad det iakttaga mot eder, skulle ni också iakttaga mot dem. Gud älskar förvisso de gudfruktiga. Hur,
Om det bliva eder övermäktiga, taga det ingen hänsyn till fördrag eller förbund med eder. Det behagar eder med sitt tal, men deras hjärtan säger motsatsen, och de flesta bland dem är ogudaktiga. De har sålt Guds tecken för ett ringa pris och utestängt andra från hans väg. Förfärligt är förvisso vad de göra. De taga ingen hänsyn till fördrag eller förbund med den rättrogen, och det är dessa som begår överträdelser. Men om de omvända sig för rätta bönen och giva allmosan, så är det edra bröder i fråga om religionen. Och vi ju utlägga tecken för människor som har kunskap. Så, någon otrogen eller månggudadyrkare kan man aldrig riktigt lita på som en rättrogen muslim. Man måste alltid vara beredd på att de kommer att vända en ryggen eller hugga en i den. Såvida de inte har konverterat alltså. Vad mer kan vi hitta? Fortfarande sura nummer 9, vers nummer 28-32. Ni som tron, månggudadyrkarna är och blott styggelse, må det alltså ej nalkas det fridlysta templet efter detta år. Om i frukten brist, skall Gud göra eder rika av sin ynnest. Om han vill, Gud är förvisso den vetande, den vise. Striden mot dem, som ej tror på Gud och den yttersta dagen, ej helig hålla vad Gud och hans apostel förklarat heligt, och ej bekänna sanningens religion. Dem som fått skriften, nämligen, tills det är villigt giva skatt och ödmjuka sig. Judarna säger, Esra är Guds son, och de kristna säga, Kristus är Guds son. Detta är vad det föra på tunga, det liknar dem som vore otrogna förut. Må Gud förgöra dem, hur kunna det vara så förvända? De hava tagit sina skriftlärda och sina munkar till herrar istället för Gud och Kristus Marias son likaså, i hur det endast fått sig ålagt att dyrka en enda Gud. Det finns ingen Gud utom honom, honom alena all ära. Han är fjärran från det att sätta i hans sida. De vill jag blåsa ut Guds ljus med munnen, men Gud vill blott göra sitt ljus fullkomligt. Och om och det otrogna skulle harmas. Så de kristna och judarna som sätter andra vid Guds sida är alltså att betrakta som människor som vill utplåna Guds sanna ljus och ogöra hans verk. Och Gud vill ju dock bara göra sitt ljus fullkomligt, även om det sker på bekostnad av det otrognas liv och hälsa. Vad mer finns det lite längre framåt? Fortfarande på sura nummer 9, vers 112. Gud har köpt liv och ägodelar av det rättrogna på det villkor att paradiset ska tillfalla dem, och det skola strida för Guds sak och döda och dödas enligt ett sannfärdigt löfte i Tora, evangelium och Koran. Och vem uppfyller sitt avtal bättre än Gud? Glädjens alltså åt eder handel som är avslutat. Ja, detta är den högsta lycksaligheten. Och en sista liten bit kan vi ta ifrån vers nummer 124. Ni som tron, striden mot dem bland de otrogna som bor i närheten, och må det finnas stränghet hos eder. Veten att Gud är med det gudfruktiga. Det är rätt så uppenbart var alla jihadister och terrorister kan få inspiration ifrån. Det är definitivt inte fråga om en fredens religion här. Islam var redan i sina allra första dagar, innan profeten Muhammeds död ens faktiskt, baserat på tanken om att övervinna mark och ta land i Guds namn med våld. Något som Muhammed själv personligen ägnade sig åt. Han startade sin karriär kanske som profet, men i praktiken när han dog så var han i stort sett en krigsherre. Men jag kanske är lite för hård. Jag menar det att det är ju ändå bara några enstaka handplockade stycken jag har läst här.
Och Koranen kan ju ha mycket annat intressant och gott att säga och mycket bra tips i mera vardagliga och familjära ärenden när det gäller relationer inom familjen eller allmänna levnadsråd och regler. Men det får bli ett tema för nästa video. Det var allt för den här gången. Tack för att ni ville lyssna.